Hej, Manne och Mohammed. Hej. Vad har ni gjort idag på jobbet? Jag har gjort det som är 80% av mitt arbete. Jag har pratat med patienter. I princip oavbrutet faktiskt idag. Det har varit jätteroligt. Ja. Och vad pratar ni om då? Deras sjukdomar eller? Mycket så. Försöker oftast förklara sjukdomarna för dem. Vilket är rätt spännande eftersom folk har liksom lite olika bakgrund vad gäller vad man kan medicinskt och sådär. Men mycket prata, lite rita. Ja, lite så. Och du? Jag bara satt framför datan i stort sett hela morgon. Och gjort vad då? Spårade smittan. Spåra smittan? Mm. Berätta mer. Ja, kiva in, kolla labbsvar, lite saker. Så kolla negativa och positiva svar. Så han bjöd mig på lunch också. Han har gjort en egen gryta som han tog med, som jag fick en hel portion av själv. Mm. Väldigt lyxigt. Vad är det bästa med jobbet? Kollegorna. Är det så? Mm. Nej, men kollegorna ligger jättebra till. Sen är det ju fantastiskt kul att jobba med människor. Speciellt människor som faktiskt är i behov av ens hjälp. Det är väldigt roligt. Ja. Och du? Det är samma. Jag håller med honom. På akutvårdavdelningen. Just det. Huddinge. Vi är på en avdelning där patienter kommer in oftast från akuten. De stannar här 1 till 3 dagar i allmänhet. Sen så ska de vidare till annan avdelning eller hem. Tusen tack för det. Tack själv.